Ja, det här är ju den traditionsenliga vårutställningen på Konstfack när både konstnärer, grafiska formgivare, industridesigners, lärarstudenter, hantverkare, alla samlas. Och jag säger att det som är lite frustrerande med vårutställningen är att man faktiskt bara ser små toppar på de enorma isberg som varje student är. Och här är det då 162 isberg som guppar omkring. Men de bildar ju också ett landskap och säger ju någonting kanske om vår tid. Och det är ju det som också gör den här utställningen så fantastiskt härlig och kul. Men jag ska säga, om jag ska säga någonting om trenderna just nu här på Konstfack, det är nog att det är väldigt många som funderar lite över vad det vackra betyder och vad det fula betyder. Man, på något sätt så går man tillbaka och tittar på vad är det för val man gör och hur fungerar jag själv och hur, vad är det jag egentligen kommunicerar. Och så gör man någonting om det och det resulterar ofta i någonting väldigt oväntat skulle jag vilja säga. Och också väldigt mycket humor. Så det är vad jag ser i årets vårutställning. Okej, tack så mycket.